Tjenixen, ska vi se här. Jag såg klockan precis men jag observerade den inte. 11:25. Så snart 11:30 så det är perfekt, jag ska äta. Min klocka vibrerade säkert för 20 minuter sedan. Jag pratade faktiskt med pappa idag. Jag är genomsur, det kanske inte syns men det känns. Jag har sorterat tvätten. Jag skulle egentligen ha unnat mig den här men jag får vänta till efter lunchen. Jag köpte 3 pack Kinderägg så jag åt en igår. Så med den leksaken kunde jag inte få ihop, ska jag säga. Det var det sjukaste jag varit med om. Jag vet till att det är till barn egentligen. Så det är lite sådär. Jag tror inte barnen kan bygga ihop dem heller om de går nu till sina föräldrar eller vem det nu är liksom så. Men ja, jag tycker det är lite synd faktiskt. Jag tycker nästan det är bättre att det är en gubbe redan. Alltså liksom, den är klar. Jag tycker nästan det är bättre än att det blir små grejer. Det är ju en liten små grej men ni fattar vad jag menar. Jag ska fixa med mina naglar sen. Efter min nap. Så jag lägger fram den här. Och den. Och sen ska jag... Ja, nu fick jag lite pengar till pappa. Han hjälper mig. Så det... Jag vet inte hur mycket. Han sa en liten peng. Jag vet inte vad det är. Jag har inte hört av på vad det är. Det är nästan 2 månader nu. Men det har hänt saker och ting här. Som jag har gjort att jag inte har orkat. Det är lite annorlunda att prata med mamma faktiskt. Det är lite sådär. Min nagel gick sönder nu när jag sorterade tvätten förresten. Med det jag har gjort. Vi har inte målat på det. Så det då sprack den faktiskt. Så nu vet jag att jag måste använda detta också. Jag tog av nagellacket i helgen. Och sen tänkte jag liksom, jag ska måla dem imorgon med den här. Men det har inte blivit, jag har inte orkat. Och jag var sängliggandes igår efter jag hade pratat med er. Det bara eskalerade. Så jag vilade väldigt mycket. Jag somnade inte men jag behövde bara få lägga mig ner. Bara ligga ner på rygg. Det gjorde jättemycket. Jag ska lägga mig ner sen i sängen. Ta en nap där. För jag är... Jag kan inte tvätta all tvätten imorgon som det ser ut som. Det är några tröjor som får ta nästa gång. Men jag känner lite så att jag måste köpa fler kalsonger dock. Men jag har inte pengar till det. Så jag får se om jag kan göra det i december månad. För där har jag ju semesterpengar. Och jag känner lite där att jag... skulle behöva köpa fler på de semesterpengarna då. Och jag klarar mig fram till december månad som det ser ut just nu. Alltså det är ju kalsongerna som gör, alltså liksom 2 veckor sen måste jag tvätta igen. Så imorgon efter jag har tvättat eventuellt på torsdagen bokar jag om 2 veckor igen. Det är ett set kvar. Det är kalsonger där som jag ska använda på torsdag. Så det är ett par kalsonger som inte blir tvättade imorgon på grund av den situationen. Men de är ju rena. Jag behövde bara vädra dem för att de har varit hemma hos mamma. Så att de har hängt sen söndagen i alla fall. Och de ska hänga där fram till imorgon kväll. Sen hänger jag in dem. Någonstans. Jag tror att allting kommer att vara. För jag blir, eller så lägger jag dem i soffan. Det får jag nästan till att göra. Så jag får dammsuga av dem här istället. Jag kollade min låda igår också bara för att. Den var snustum. Så det var bra. Och sen hämtade jag mer kaffe. Nu använder jag den stora burken till kaffet. Jag diggade. Diggade jättemycket. Jag tyckte om den. Funktionen istället. Jag vet inte den runda funktionen. Är man konstig där eller vad? Det med tvättningen. Jag har kommit fram till att jag måste ha lite mer sköljmedel i mina kläder här i denna
dessa tvättmaskinerna här. Det är jättetråkigt. Faktiskt jättetråkigt. För jag känner lite så att... man ska inte ha för mycket tvättmedel heller. Men de luktar... Fast jag har tvättmedlen i... så luktar det ändå unket. Alltså som att... jag vet inte om det är någon som har tvättat för mig dagen innan. Och oftast så är faktiskt dörrarna till de här tvättmaskinstrumman öppen. Så de är inte... ibland är de faktiskt stängda. Och hela maskinen är avstängd. Men det luktar liksom inte unket när jag öppnar dem. Så att det blir liksom ingen sån stank. Men det sätter sig på kläderna istället. Det är så jäkla pisstråkigt. Det är så pisstråkigt. Nu ska jag äta. Det blir faktiskt rostebröd. Jag har tagit ut rostekrusidullen i köket. Så jag ska äta där ute. Jag tror att jag kan göra det. Det kanske är för ljust. Vi går ut och kollar. Annars tar jag med... det kan ligga kvar här. Det kan jag gå ut. Och jag måste ändå byta linnet ändå. Gud vad äckligt det var. Det börjar bli kallt. Ska vi se. Kan jag sitta här ute och äta? Oops. Shit. Ja, det kan jag. Ja, jag kan sitta här ute och äta. Jag hämtar... det. Jo, lampan kommer att få vara tänd. Först jag tar min napp sen. Och min vattenflaska. Och den, oj, så dong. Min vattenflaska, den blåa. Den ska diskas upp lite lätt. Den är inte jättesmutsig så. Men... jag ska ha den i ryggsäcken jämt till jobbrelaterat. I ryggsäcken alltid. Tänkte jag, det är lättast så. Faktiskt. Nu ska jag in i kylen. Så jag har varit på toan. Det är lite motljus här. Jag kan vara ut mitt håg. Bytat den. Kissat. Och gud vad jag var blöt i byxorna. Den här svetten. Jag tog en sån som är lite bredare så jag får mina lockar fram. Jag brukar trycka upp mitt hår nu också. Det är jättesvårt när det är lite längre. Det tycker jag faktiskt. Jag har nog inte fått in tekniken riktigt. Men jag har ändå fått bättre lockar. Tycker jag, i och med att jag ändå tryckt upp dem. Men mitt hår har inte fått torka jämt till att jag varit så svettig jämt till att jag sorterat tvätten. Så det känns ju väldigt äckligt mitt hår just nu. Det är väldigt fett också. Så att, men ja, det är som det är. Jag ska tvätta mitt hår imorgon efter jag har tvättat. Och så ska jag ta balsam i, you name it. Så liksom, det ska bli väldigt skönt. Jag har ingen aning vad jag ska äta idag. Jag ska in i min jobbiga frys. Och kolla vad jag har för någonting. Jag är lite inne på kotlett faktiskt. Alltså jag är så tråkig, jag bara äter om. Men ingen kyckling från lördag, söndag denna veckan. Jag kanske bör köpa tortillabröd för det har jag ingen. Kanske måste gå in och köpa det på Coop. Gör man det? Bara köpa tortillabröd. Behöver nu köpa lite frukt också. Jag är lite fruktsugen. Jag har fruktcocktail. Men det är inte samma sak. Det är mer godis tycker jag. Det är lite så. Tyck synd om dig själv. Så följ av att äta det. Jag avslutar dagen. Jag ska bara lägga mig och ta mig en nap. Klockan är på ladd. Just nu. Och lite så. Så vi ses imorgon. Eller så ses vi när vi ses igen. Jag har ändå filmat varenda dag ändå en liten snutt. Nu var mitt bröd färdigt. Så vi ses när vi ses igen. Oavsett om det blir imorgon eller om det blir om några dagar. I don't know. Hallå, hallå.
söndag 22. Rätt skönt att börja så här mitt i slutet på dagen när jag kanske skulle ha avslutat istället. Så ja. Den ska också in. Jag kollar almanackan. Jag stryker dagarna efterhand. Det är rätt skönt. Jag ska bara ha en annan färg. För vi bara skriver med... Jag har ju pennor där. Vad dum jag är. Jag stryker mina dagar. Jag vet inte riktigt varför. Men jag har mer koll var jag är någonstans. Jag är inte till situation. Jag är konstigt varm. Jag är kall. Jag känner på mina boobs. Nej men alltså seriöst. Vad är det jag vill ha nu? Jag vill ha korken till vattenflaskan. När jag duschar. Och känner mig klar. Då känner jag alltid på mina... mina bröst. Alltså inte så här så att jag... jag masserar dem inte sexuellt. Alltså det är inte alls på den nivån. Jag bara liksom känner om bröstvårtorna är ute. Om de är ute och stela. Då är jag inte färdig duschen. Då är jag fortfarande kall. Det är... alltså det är nog den bästa... idén jag har kommit fram. Alltså liksom... jämte till att när jag... jag behövde ju duscha så många gånger ibland. För att jag inte tog mig tid i duschen. Sen ibland så hade jag ju problem ändå. Men ja. Men det blir bättre i alla fall. Åh, korken. Jag ska sätta på den ordentligt. Jag ska sätta på strömmen till min fläkt. För jag tror att jag behöver ha den på. För som sagt, jag är väldigt konstigt varm. Jag är inte varm. Jag kan inte, alltså frossesvettas. Det gör jag. Okej. Det är lite irriterande. Och jag låg och, men jag vet nog varför nu. Jag var bara med som i den powerbanken. Men jag ligger och, jag hade problem med att få upp värmen i sängen. I natt. Och i förrgår natt. Jag sover bara med två tunna sommartecken. Jag vill säga två. Men nu är de för kalla. Så jag ska utöka med en filt. Av något slag. Sådana som har armar. Och den är i flis. Så jag tänkte ta det emellan. För det är fortfarande tvåsiffrigt i plus. Så jag vill inte ge upp mina sommartecken än. Om inte jag måste. För att om det är så att jag ligger och fryser och hackar tänder. Jag har ett till täcke här som jag skulle kunna ta in också. Om det skulle vara så. Så det är ju liksom. Oh, min nackkudde, vibrations. Oh my god. Så. Vatten. Lite krimskrams där. Boken. Den laddare. Ja. Och så ska jag vibrera. Jag ska inte sätta mig på chokladet. En mini smula av choklad. Men det smälter jag. Min värme av kroppen. Hej. Nej, usch, tjing tjong ballong. Detta är inte skönt alls. Alltså jag känner mig så äcklig jämt till denna svettningarna. Men jag vill inte duscha riktigt än. Inte för att jag vill hålla ut på det här, inte med det att göra. Jag måste nästan ta mig en dusch redan nu. Alltså jag känner mig så vidrig, äcklig. Alltså det är så, alltså när ni vet... när man har varit ute, det har varit sommarvarmt, det har svettats hela dagen... ni vill bara få ta er en kall dusch. Alltså det här är jag nu. Jämt till den här situationen. Men varför? Varför? Jag känner oäckligt. Nej, jag måste ta mig en dusch. Vi ses efter duschen. Tillbaka. En minut i två. Det blev en lång dusch. Men jag behövde det också.
Annars hade jag inte behövt duscha. Men jag känner nu att jag börjar se igen det här lite kallsvetta. Jag tror att jag är lite stressad också. Men jag vet varför. Jag vet varför. Jag tycker nya byxor börjar klia. Nya byxor, vad säger jag? Nytvättade byxor börjar klia här. Inte skönt. I alla fall. Jag vet nog varför jag får sån här. Ett, att det var lite kallt jämte till sovrummet när jag vilade naturligtvis. Två, jag har börjat med att mitt hår ska lufttorka. Mitt hår lufttorkar på kvällstid. När det är så. Jag tar... sitter så här på kvällen, så tar jag av mig den när jag känner att jag är trött på den, eller så glömmer jag bort den. Och sen bara fönar jag det lilla som är kvar liksom, bara för att föna. Och sen vill jag liksom här jämt till huvudet, inte längderna. Där måste jag få det alltså torrt. För att om jag lägger mig ner och det inte är torrt, så känns det kallt, och då känns det som att jag ligger på en isbit. Och det är inte skönt. Prova, vad säger jag? Ni behöver inte ha den jämt till huvudet, ni kan ha den jämt till kroppen. Prova att säga, det blir kallt. Så, så har det nästan alltid varit så länge jag börjat föna mitt hår. Men sen har jag ju börjat med att lufttorka det, som sagt. Jag har tagit upp mina lockar. Det blir jättefina lockar av det. Jag behöver inte göra jättemycket. Det är jätteskönt, verkligen. Så liksom, ja. Men vad tänkte jag mer? Nej. Denna veckan har jag varit sängliggandes. Bokstavligt talat. Sängliggandes. Jag skulle fixa till här i soffan. Jag har ju problem med lite kryp i soffan. Jämte till Arlav. Så jag tror jag har fått det därifrån och hit. Och sen har de bara liksom överlevt flytten. Men det är så vidrigt. Jag har fått fällor jämt till situationen. Fått faktiskt. Jag vet inte hur jag hade fått tag på det annars, om jag ska vara riktigt ärlig. Jag hade ju betalt för det naturligtvis. Och jag kan inte använda min soffa som jag vill. Nu måste jag ta min nap i sängen. Jag kan bara sitta här jämt till shortsen, knappt det heller. Det är så vidrigt. Det är inte sådana, vad är det, det heter nu igen, vägglöss. Nej. Vägglössen, alltså dessa är större. Jag vill inte gå in på vad det är för någonting, men dessa är större på ett annat sätt än en annan typ av kryp. Om jag säger badrum, så kan ni nog förknippa det vad det är. Och det är väldigt märkligt att jag har det i min soffa egentligen. Men jämte till den arjan som är där borta. Där har jag legat med det här. Och det är fuktigt och de älskar fukta. Så därför de har fodrat sig där antagligen. Väldigt märkligt. Det är lite synd, för jag ska kunna förlägga mig ner i soffan med fuktigt hår. Jag vet inte om jag har fått något kryp i håret, men jag tror faktiskt det. Men ibland känns det som att det är någonting som är i mitt hårbotten utöver vad det ska vara. Men det kan bara vara en känsla också. Liksom, yes, jag har mekat lite med min telefon. Jag är så nöjd. Det finns en funktion som man kan, där är två funktioner jämte till hur man ska ha storleks på apparna. Jag kan se om jag kan lägga in det här, om jag kommer ihåg, hittar det på inställningarna. Jag tog den lilla, den normalstora som är jämte till, alltså den är bara så söt. Alltså jag älskar det. På almanackan som är tillhör, eller den som jag har laddat ner, den som jag använder så F mycket. Den har inte klarat av storleksmässigt egentligen. Jag har sett skillnad nu. Den har faktiskt inte gjort det.
Så den mår ju bättre nu när den har... Och sen har jag laddat ner någonting mer. Jag har laddat ner någonting mer nu. Jag ska ju inte. Men ibland blir jag stör, men det slår bara slint. Jag tror att jag ska ladda ner en app till. Faktiskt. En julapp. En Christmas vibe. För jag lyssnar ju väldigt mycket på YouTube och så här ju, man. Men jag tror jag ska kolla upp den. Se om den är gratis fortfarande. Och för man kan ladda ner radio. Så man kan få många radios och kan söka efter det och så här. Men jag använder inte det. Så jag tänkte liksom om jag nu vill ha lite julstämning. Och jag har så svårt för att hitta julmusik. När jag ska söka. För jag har ju min dyslexi. Och oftast är ju allting på engelska. Väldigt sällan. Det är väldigt många svenska jullåtar också. Men som sagt, jag ska bara veta vad de heter. Och jag har ju bara de klassiska. Men de är ju bara de också. Men det går ju bara på repeat. Så är det. Men det som jag har laddat ner nu. Har jag haft tidigare. Jag tror att det var på 6an jag hade den. iPhone 6. Eller var det på den också? Nu blir jag lite osäker. Jag blev så trött på tangentbordet på telefonen. Jag vet inte. Jag kände liksom och sa nej. Jag tycker inte om det längre. Jag måste göra någonting annat. Så jag går in där man har appar. Apple Store. Åh gud. Och skriver tangentbord. Och då kommer det upp Googles. Och där kan man göra egna Teams. Det är jättekul tycker jag. Man kan lägga in foto. Man kan bara göra med färg. Alltså liksom, man kan göra. Man kan vara väldigt kreativ där inne. Om man bara tycker det är kul. Men om du är intresserad. Skriv bara tangentbord. Så kommer det upp i Google. Jag tror att det står Google tangentbord. Med mellanrum emellan tror jag faktiskt. Vill ha det till det. Men om inte så skriv som sagt bara tangentbord. Och den är gratis. Den var inte jättestor i minne. Det är därför bland annat jag tog ner den igen. Och jag älskar den. Ja, och den har stavningsmixen också. Så den är ju liksom. Ja. Ja men jag tycker bara den är. Vissa grejer fastnar man bara för. Det är bara så. By the way, nu ska jag sätta mig och läsa innan jag blir allt för trött. För nu börjar jag slappna av lite jämt till min duschning. Jag vill ta några sidor innan klockan 3 i alla fall. Sen tänkte jag ta min mobil igen och titta på den. Ja. Yeah. Oh my god. Jag har inte lust. Inte än. Det har jag aldrig haft. Jag har nu haft en jädrans tur där. Men sen har jag inte lånat annars mössor eller någonting som, men när jag har provat kepsar ut, alltså då H&M, whatever, så här, sånt. Alltså det är jättelätt att få när man provar så. Det ser ut som midjeväskan. Nu har man inte den på huvudet. Men det skulle ju kunna vara lätt, alltså vara någonting på den. Man vet ju inte om någon annan har provat den och har någonting man får hem. Yes, yes. Nej, usch, fy och bla. Vi ses igen. Jag vet inte riktigt när jag uppdaterar igen. Det var jätte... Senast tisdag i alla fall. Det kan jag ju säga, för då ska jag ju till M. Och träffa henne. Jag kommer inte filma så jättemycket där. Men kan jag ändå filma att jag går ner om tisdag. Lite så att det kommer åt lite. Perfekt. Ses på tisdag i alla fall.